Tror du nog på det? Nej, vad satan hade skrivit egentligen? Jag tror det har varit följt och det har skrivit. Men inte ska jag förvåna mig. Tror du det har något alkoholproblem med pojkarna? Jag ser tydliga och kraftiga tecken på att det här. Ja. Och här för, vad heter det, håller på som i längre tid. Ja. Och så har de fått för sig till bryllagarna filmet. Ja, jag misstänker att det skulle måste tänka om det här livet. Mm. Och en, vad har de riktigt fått det till ställa upp på det? Till och med en gratis hamburgare. Har du fått något heller? Nej, pengar var slut sen. Vad har du sagt flera gånger nu? Det är nära mitt tre gånger. Satan.